Hallå och välkomna tillbaka till en ny vlogg. Klockan är 09:34. Jag har sovit till 9 ungefär. Jag har haft ett nummer som ringer till mig hela tiden och jag svarar inte ofta på nummer jag inte vet vad det är, för att jag blir först jag får så här panik. Jag hatar att prata i telefon med någon jag inte vet om det är. Och för andra, ibland är det folk som ringer som har fått tag på mitt nummer och ska busringa, eller och ibland är det också scammers som försöker typ så här få pengar av mig. Det är därför. Men nu ringde det och då var det tydligen en leverans jag ska få. Och sen så ringde han och så svarade jag till slut. Och så bara, vad skitotrevlig. Och bara, jag ska leverera en leverans till dig, men du svarar ju aldrig i telefon. Man bara, men alltså snälla, var inte så jävla arg. Folk kan ha telefonfobi. Nu ska jag i alla fall gå ut med lille skrutt. Ska vi gå ut? Får se när den leveransen kommer då. Jag tror dock att det är Bearbells. Och det, då blir jag glad. Skitkul på den här restaurangen. Iris på Det skaver. Alltså så jäkla... Jag älskar att lyssna på förlossningsberättelser. Och Elsa Ekman har ju fött sin lilla bebbe. Och jag är så glad. Alltså jag blir så himla så här glad när folk berättar om sina förlossningar. Jag älskar att få veta vad som har hänt. Också typ Hanna Pi. Eller Hanna Persson, när hon i sin podd berättar om sin förlossning. Också jättebra. Och att båda de föder med sugklocka. Det blir helt så här, är det vanligt? Ja, nu ska jag äta kvarg med äpple. Och det här, det godaste. Kanel så här. Jättebra, jättegott. Så. Luktar som en julaftonsmorgon. Bippidippi, det är förresten tisdag. Eller ja, det är tisdag, jag kanske säger datum. Det är tisdag den 3 november. Klockan är 10:30. I see you at my door, morning in. Nu kom den här leveransen. Ja. Nej, alltså de här. Fy fan vad nice. Alltså jag är helt förälskad i de här. Det är Bearbells nya. Eller jag tror att de här är nya. Jag vet, den här är i alla fall ny. Holiday Puffs. Ja. Det här är en juledition. Double bite chocolate crisp, double bite caramel crisp. Så där, nu har jag har satt upp mitt hår. Det är så här, så att jag ska faktiskt åka till Ebba för att vi ska ju podda sen och då tänker vi då jobbar vi lite tillsammans nu. Helt enkelt. Så ska jag sminka mig lite, fixa i ordning så man blir fresh. Okej, nu ska jag bara sminka mig lite grann för att jag klämde en finne här. Ja, ni ser ingenting typ. Jag kollar på Sanna Lindahl också, det är det som låter i bakgrunden. Mat. Min matlåda. Kyckling, ris och sånt. Och Ebba. Jag har ätit. Ja, klockan är... Alltså, vet du, vi 14. Vi lagade så god mat igår. Så god mat. Nej, men vi äter vegetariskt. Mm. Men så fick jag ett recept av min pappa på fläskfilégryta. Så vi gjorde det utan... På vegetariskt? Nej, alltså vanlig fläskfilégryta. Men vi gjorde det vegetariskt. Ja. Så jag hade bara champinjoner, massa champinjoner och lök. Och så bara, alltså det smakade så himla så här. Jag har aldrig lagat, när man vet att man lagar mat, då är det som att så här, det blir en smak typ. Mm. Men det här blev för som en helt ny smak, jag har aldrig lagat så god mat. Det luktar liksom... Champinjon? Alltså nej, men det luktar liksom... Vad fan vad det luktar? Nej, men då vet du hur smakar på det här nu då. Men det är kyckling. Men du kan ha vätat lite ris. Ja. Men så gjorde vi potatismos, alltså det, och så hade vi svartvinbärsgelé, alltså du vet så husmanskost. Fan vad gott. Okej, det här, vänta. Det här har du bemagat. Vi ska se vad du tycker. Det är inte kyckling i den här lilla biten. Mm. Vad är det? Tycker du smakar? Du smakar någonting som jag känner igen. Mm. Jag vet vad du menar. Vad är det?
Grön currygryta. Det är det smakar. Vad sjukt. Mm. Vad konstigt när det var i risform. Ja. Det är grön curryblad. Vi har suttit här så jävla länge nu. Och inte gjort ett jävla skit. Förlåt? Massor. Vad har vi gjort? Massor. Vad? Ser. Ett mejl. Men nu ska jag göra mackor. Innan vi ska gå och podda sen. Ja, vad ska jag få en pålägg på då? Vart ska... Se min lilla, lilla tå. Alltså du sitter liksom i dörren. Ja, det är så liten. Fast det är också en dusch här bakom så att det inte är så liten. Men han fått i duschen. Och då ska du få plats där inne. Då vill jag ändå så få plats. Är det en soda här? Nej, alltså men jag har fertilt sekret. Alltså vet du, förra månaden var första gången jag märkte att jag hade det. Alltså då var torkade mig och bara... Du vet, man torkar sig och så känner man så här... Ja, det glider. Ja, och det är genomskinligt och härligt. Det är otroligt nice. Nu ska vi gå och podda. Vad fan tog du vägen där? Här. Går du här? Nu ska vi gå och podda. Mm. På Perfect Day. På Perfect Day Media. Och det är kolsvart ute. Och klockan är 16.53. Vad ska vi podda om då? Ska vi göra stjärntecken? Fan, jag vet inte. Då var vi och skulle podda nu då. En timme sent. Vänta, vad är klockan? Har du bifall på den? Det är klart. En timme och 7 minuter. Ja, för vi har snackat i 7 minuter. Men vi har ju poddtid klockan 17. Men nu blev det klockan 18. På grund av ett par andra poddare. Säg inte vilka. Jag säger inte vilka, men... Ni får lyssna på podden som är vilka. Ja, exakt. Det här är så, det är så hemskt. Men gud, jag kommer få hat för det här. Men säg nu, det är jättekul. Att jag känner att tjejer som är otroliga mot sina killar. Mm. Jag tycker att det är nästan bra gjort. Varför? Nu har vi poddat klart. Och jag ska föra över, vart fan är den då? Där, Star. Oj, vad mycket är här. Det är ju det senaste. Nej, men kolla här. Och han är förtvivlad. Lyssna på den andra, det är säkert din röst. Ja, det var som min. Sluta! Nu är vi trötta så in i helvete. Okej, vad pratade vi om i podden? Vi pratade om otrohet. Vi pratade om så här. Vi avslöjade lite om vi själva har varit otrogna eller inte. Ah. Jag gjorde en rap beef. Det beefades. Jag ska beefa med dem. Men jag tycker verkligen vårt samtal om otrohet var ju... Så jävla bra. Alltså det var intressant på riktigt. Ja. Du var i en intervjupodd med mig. Ja. Jag ställde frågor. Titt. Och sen tog vi också upp jag tog upp så här att jag känner att jag inte kan glädjas åt någon annan. Och varför kan jag inte visa kärlek för någon annan förutom min pojkvän? Om man känner igen sig i det. Ja. Nu ska ni in och lyssna på podden. Jag länkar i beskrivningen. Och följ våran podd Insta. Lucky och katten. Jag är hemma. Och Ruben skulle vara hemma, men så bara är han inte hemma. Och jag vart så här skiträdd bara. Det var helt mörkt i lägenheten. Och så kom jag in och så bara, nu ligger han väl här död eller någonting. Jättehemskt. Så ringde jag honom och så var han ute på promenad. Gud vad man har katastroftankar. Men klockan är i alla fall 19.58, alltså 20. Och jag ska käka lite lunch, eller middag menar jag. Ja, spring, varsågod. Ja. Hej och gulleblutten. Är du trött? Är du trött, pojke? Nu ska vi gå och lägga oss. Tack för att ni har kollat på den här vloggen.
Hur har den här dagen varit från skala 1 till 10? Från skala 1 till 10? Mm. Tycker ändå att den har varit ganska bra på jobbet. Ja. Ja, en sexa. Jag har nog ändå en 7. En 7. Åh, jäklar. Jag har ägglossning. Jag har ägglossningsperiod och jag hade jättebra möte idag. Mm. Och jag poddade väldigt bra. Så trevligt. Mm. Vad är så jag har varit med varandra hela dagen? Godnatt, tack för att ni kollat. Glöm inte att trycka på like, då blir jag glad. Ju mer ni trycker på like, desto mindre deprimerad blir jag. Det är väl bra? Ja, det funkar. Ja, tack. Hej då. Och ju mer glad blir jag. För då slipper han ta hand om mig.